Vad gör då det här kommandot stopp? Det är ja, mycket enkelt. Det stannar helt enkelt uppspelningen av det movieklipp det befinner sig inuti. Och just nu så befinner det sig på huvudtidslinjen. Alltså är det, den uppspelningen som stannar. Vi kan inte se det om vi bara som testkör filmen in i Flash, utan jag måste faktiskt gå in under Control, Test Movie och välja Test här. Och då ser vi att den här lilla lådan rörde sig från ena sidan till den andra. Inget märkvärdigt där. Och sen stannade den. Och den stannade trots att jag under Control-alternativen hade Loop i kryssat. Så egentligen vill den här scenen loopa ett oändligt antal gånger. Det blir tydligare om vi plockar bort den här till och med. Och så går jag in och kontrollerar scenen igen. Och då ser ni att den upprepas hela tiden. Men skriver då stopp. Och om jag stavar rätt också. Stopp. Så kommer den att stanna. Om ni tittar noga här också förresten, så ser ni att ordet stopp är skrivet med blåa bokstäver. Och det blir det automatiskt när man skriver i den här editorn. Och det är en liten signal till er att ordet är rätt stavat. För att Flash är ganska känsligt för felstavningar och sånt. Men om ordet har blivit blåmarkerat så är det rätt stavat och Flash känner igen det. Innan vi går vidare och pratar om andra kommandon vi kan använda, så tänkte jag nämna ett par ord om knappar och hur vi kan skapa interaktivitet med vår film. Jag har redan tjuvstartat lite grann genom att skapa mig ett lager som heter just knappar. Och det är på det jag tänkte placera mina kontroller av filmen, eller mina knappar. Och jag börjar med att nu göra det här väldigt enkelt, att dra ut en liten röd oval på det här sättet. Och det tänkte jag skulle fungera som en stoppknapp inom en inte allt för avlägsen framtid. Jag markerar det här och högerklickar och konverterar till en symbol. Och då kan jag kalla den stoppknapp, kanske så här. Och både movie clips och buttons fungerar med det vi ska göra just nu. Har lite olika för- och nackdelar. Men i just det här fallet vill jag att det ska vara en button. Och sen klickar jag på OK. Och tittar vi nu i vårt library så har vi fått en komponent som är stoppknapp. Och det är den knappen vi nu kommer att använda för att skapa interaktivitet i vår scen. Nu när jag har gjort den här grafiken till en symbol så kan jag om jag hade velat hade jag kunnat dra in hur många knappar som helst på det här sättet. Och för att Flash då ska kunna skilja på vilken knapp som är vilken här så räcker det inte bara med namnet stoppknapp som jag har här i biblioteket. För det är namnet på typen av grafik. Så alla de här är av typen, eller klassen som man också kallar det, stoppknapp. Men för att Flash ska kunna skilja den här stoppknappen från den här stoppknappen så måste vi ge dem unika namn som vi kallar instansnamn. Och det hittar vi här under Properties. Och vi har en vit ruta här längst upp som heter Instance Name. Och där kan vi skriva knapp 01 kan vi skriva exempelvis. Nu har den här knappen fått instansnamnet 01. Nästa knapp här kan vi döpa till knapp 02 exempelvis. Så vi har knapp 01 och knapp 02. Båda två är fortfarande av typen stoppknapp. Och det ser vi också här, det står instance of stoppknapp. Men när vi sen skriver kod för att känna av att vi har tryckt på knapparna
sidoarbetsnamnen knapp 01 och knapp 02 som vi använder oss av. Och på det sättet så kan Flash då hantera eller känna igen vilken knapp det är vi avser.